Det här är ju nog väldigt genetiskt vanligt. Alltså har man en ADHD själv så är det ganska stor sannolikhet att någon annan i släkten har det också. Då har de lite sämre koll på ekonomin. De har svårare att organisera sin tillvaro. Jag hade ju alltid känt mig annorlunda utan att veta varför. Jag funderade vad det var för fel på mig. Så det var skönt med en förklaring. Som jag nämnde, jag uppträdde som ståuppkomiker sen 5 år tillbaks. Det brukar bli riktigt kul om jag får säga det själv. På grund av funktionsnedsättningarna. Man har inte den kontroll som man kan förvänta sig av en vuxen person till exempel. Det är en total svartsyn, en total upplevelse av meningslöshet. Det finns ingenting i den här världen för mig. Och då ligger självmordet nära. Forskning som har gjorts på koncentrerade piller har egentligen aldrig visat någon tydlig effekt. Men däremot koststudier där man ser vad folk har ätit, så ser man att de som äter mycket av det här har ett bättre hälsoutfall i massa olika åkommor. Jag kan förstå att många föräldrar kanske inte vill att ens barn ska ha olika diagnoser, för det kan bli problem för dem i vuxenlivet. Men jag tycker snarare tvärtom. För hade jag fått min diagnos tidigare så hade jag behövt uppleva alla misslyckanden och alla de andra följddiagnoser som jag fått på grund av min obehandlade ADHD. Det är ju också från olika portmonnäer som gör att allting blir så enormt krångligt. Så, men här, det är några frågor till. Där epilepsin liksom inte sprider sig i hela hjärnan. Och vad händer om vi bara då stopp? Tror ni att oron inuti försvinner? Tror ni att funktionsnedsättningen helt plötsligt är borta? Nej, vi måste förstå varför situationen blir svår. Och eftersom det inte finns något facit i människor och alla människor har lite olika funktionsprofil, behöver vi förstå just Annas, Kalles, Viktors och så vidare.